Civilisationer har uppgång och fall. Det här är ju slutet på en era. Det är världen i ett sandkorn. Tänk att du har ingen smartphone. Du kan inte få någon information om vad som händer ute i världen. Du lever bara ditt liv. Vad ser du då? Vad kan du förbättra då? Hur kan du leva ett bättre liv? Så du är toppen på spjutet i din blodslinje. Du måste liksom rädda namnet. Vi måste fixa det här. Måste göra allt det här. Bromsa tidens hjul. Men kanske liksom låt det som är dömd dö med lite jävla värdighet. Låt någonting nytt leva istället genom dig. Historia är inte till för att komma ihåg vad som faktiskt har hänt, utan det är till för att hålla upp ett narrativ som kan rättfärdiga den nuvarande världsordningen. Sluta analysera samhället ur ett logiskt perspektiv utifrån vad du lärde dig i skolan. Alla de här löfterna som du får av världen, alltså frukten är rutten. Men jag tror att i sig själv så kan vi, oavsett hur det går för, vad vi nu kämpar för, ta de här principerna och hitta det som själva. Då har vi redan vunnit. Allting kommer förgås. Om vi lever nobelt så kan vi leva för evigt. Men de här människorna som inte ens vill vara människor, varför ska vi rädda dem? Och att då hitta dem som fattar den här magin. Finns det inget mer än det här? Finns det bara porr och alkohol, titta på sport och konsumera livet i andra familjer? Om vi tittar på vår samhälle idag, vem är det vi dyrkar? Popstjärnor, skådisar, kändisar. Hur det går för, vad vi nu kämpar för. Ta de här principerna och hitta det som själva. Då har vi redan vunnit. För att allting kommer förgås. Men om vi lever nobelt så kan vi leva för evigt. Jag tror vi är så rädda för att dö, för att vi inte lever för någonting. Och då frågar man sig, och det är jag. Vad är det egentligen du ska missa? Är det 26 säsongen av Paradise Hotel? Vad är det för att inte leva för någonting? För att om du lever nobelt så behöver du inte vara rädd för någonting annat. Så länge du inte riskerar vanära så behöver du inte frukta någonting annat. Allting vi gör kommer ta sig från oss förr eller senare. Så är det. Bli nihilist eller buddhist eller något. Alltså hantera din infantila inställning till att entropi är ett faktum. Att allting som inte upprätthålls degraderar över tid. Att finna inre lugn. När man har den ron, när man har helt liksom förlöst alla känsloknutar som man har i sig, då frågar man sig inte vad meningen med livet är. Du är i linje med existensens struktur. På en sån nivå att du skulle inte ens falla dig in att fråga vad meningen med det här är.